Hallå, Kristoffer från Elbilsmagasinet här. Jag befinner mig på Hällered, Volvos hemliga testanläggning tillsammans med Volvo EX60. Och idag så ska jag få åka med i den här på testbanor här. Inte köra, Volvo mjölkar verkligen den här lanseringen, men jag ska få åka, så låt oss göra det. Den här videon är sponsrad av Carla.se som gör det tryggt och smidigt att köpa och sälja begagnade el- och laddhybrider. Gå in på Carla.se för en gratis och snabb värdering eller hitta din nästa bil. Som jag sa här i början så är det Volvo som har bjudit in till Hällered för att vi ska få provåka bilarna och deras komfort. Men jag har också tillgång till en cross country här och den vanliga EX60 står där borta också. Och de här bilarna har lite olika fokus. Här i cross country så har man en live-version av Google Gemini som jag tänkte att vi skulle testa. I den där bilen så har vi ett fullfjädrat Dolby Atmos Bowers & Wilkins ljudsystem som vi såklart vill lyssna lite på. Och jag har även pratat med flera experter här för att ställa de här mest intressanta frågorna kring mjukvara, kring dörrhandtagen och cell to body och reparationsmöjligheter och så. Och det är det jag tänker att vi ska ta oss igenom i den här videon. Men jag tycker att vi tar och börjar med ljud i den här vanliga Volvo EX60. Bowers & Wilkins system har vi ju lärt känna tidigare i Volvo-bilar. Men här säger man att det ska vara ännu bättre än i EX90 till exempel, där man har 21 högtalare. Här har man 28 högtalare och det stora här är i nackskydden, där vi har högtalare i alla nattskydd. Man kan sätta olika nivåer och på ljudet, man kan stänga av dem. Till exempel om bara föraren ska lyssna på musik, kanske bara en passagerare i bak vill lyssna på musik, alla andra vill ha det tyst, så kan man göra det via nackstöden så här. Men jag tänker istället för att bara stå utanför och prata, låt oss hoppa in och ta en snabb titt på inställningarna. Det tråkiga med ljud och musik och YouTube är att jag kan ju inte direkt spela någonting. Jag kan inte heller uppleva det här via video, utan jag får ju sitta här i tystnaden. En stor nyhet som vi kan titta på, det är ju just att vi har Apple Music här i bilen, något som vi inte har haft tidigare. Där har vi haft Spotify som inte har haft stöd för Dolby Atmos som är en så stor del av det här systemet. Men nu har vi alltså Apple Music med det stödet direkt i bilen. Såklart har vi också andra appar också, även om det är just Apple Music som man vill lyfta fram här. Det här systemet ska jag säga, det är demo, det är inte klart. Det här versionen fokuserar på just musik och därför så har man liksom begränsat det en del. Men vi ska ändå kunna gå till inställningarna. Då kan vi passa på att snabbt se här hur inställningarna i bilen ser ut. Just att skärmen är konvex, att den buktar ut och så här. Det är faktiskt ganska trevligt. Det märker jag nu när jag sitter här och har lite mer tid och möjlighet att klämma och känna på systemet. Körning så är det ju fortfarande, herregud vad mycket lister. Men ljud vill vi gå till och då kan vi fokusera på alla de här möjliga sakerna. Vi har naturligtvis Göteborgs konserthus kvar här, det tycker vi är trevligt. Och sen även säten här också, där vi kan välja olika fokus här. Och just de här är ju om vi väljer nackskydden och sådana saker. Så att nu är det helt avstängt för mig som förare. Nu är det högt och så vidare och så vidare. Så att det fungerar på olika sätt. Equalizer har vi så att vi kan ställa in. Vi har också olika inställningsmöjligheter för media och andra grejer här. Som sagt, det är svårt att dema ljud utan ljud. Men så här ser lite inställningarna ut och Apple CarPlay eller Apple Music är en stor del utav det. Men när det kommer till mjukvara så vet vi ju att Volvo har kanske inte det bästa track recordet där. Och jag frågade faktiskt en av dem om nya EX60-ägare kommer agera betatestare precis som man gjorde med EX90. Vi tar en titt på den intervjun. Då tänkte jag att vi skulle prata lite mjukvara och då har jag hittat en person här. Vem är du och vad gör du på Volvo? Ja, Johan Rasmusson heter jag och jag är kommersiell projektledare för EX60 och EX60 Cross Country. Spännande. Vad gör en sån person? Ja, det kan man faktiskt fråga sig vad en sån person gör. Men jag jobbar med pris och volym och marknadsstrategier och så vidare.
Även lanseringsfasen är ju kanske den fasen där jag är mest upptagen under hela programtiden så att säga. Mjukvara är ju en stor del av bilar idag. Och jag skulle vilja fråga lite om det. Vi har ju sett på EX90 att det har varit lite problem där under en tid under lansering kan man väl säga. Vad gör Volvo för att inte det ska ske igen med EX60? Ja, först så är det ju så att mjukvaran som vi har i EX60 eller SPA3-plattformen, den har vi ju ärvt till stora delar av SPA2, så att när man löser olika problem på en mjukvara, på en plattform, så löser man det på nästa plattform också. Och sen har vi lärt oss väldigt mycket också om hur vi utvecklar mjukvara själva. Så att därför så känner vi oss väldigt konfidenta i just mjukvarudelen på SPA3-plattformen då. Vad är några stora skillnader mellan de här två bilarna som man kan peka på? Ja, man kan väl säga att vi har, i grunden är det ju detsamma. Men sen har vi lite fler zone controllers på SPA3-plattformen också. Så vi har flyttat ut funktionerna närmare funktionen så att säga i SPA3-plattformen. Vilket gör att mjukvaran är mer fördelad i bilen på fler ställen. Okej, så man har just en kärndator som man har centraliserat, men sen mjukvara som har... Precis, decentraliserats något, ja. Okej. Men det är ju fortfarande en kärndator i bilen. Precis. Och det var ju den stora nyheten med EX90 också. Det precis. Fortsätter ju här. Ja. Kommer de första kunderna med EX60 att agera betatestare? Nej, de kommer inte att agera betatestare. Utan funktionerna kommer finnas där och de kommer att fungera. Toppen, tack. Tack. AI är ju det nya coola buzzwordet i alla branscher just nu och också i bilbranschen. Det ska in med AI i bilarna, men vad gör det för nytta egentligen? Google Gemini är ju först ut i Volvo EX60 och jag har möjlighet att testa det lite grann, hur det fungerar här. Jag tycker vi tar en titt på hur det faktiskt fungerar och hur Volvo vill att man ska kunna använda det. Och jag tänker att vi ska testa det en snabbis här och då måste jag prata på engelska för att det är det som den kommer komma med i början, men svenska ska komma lite senare säger man. Send a text message to Adam telling him that I will be there in 10 minutes and by the way tell him that I need to pick up groceries before. I've composed a message to Adam Erklinski. It says, I'll be there in 10 minutes. By the way, I need to pick up groceries before. Shall I send it? No, scratch that about groceries. I've updated the message to Adam. It now says, I'll be there in 10 minutes. Shall I send it? No. I've canceled the message. Is there anything else you'd like to do? Poängen är att du ska kunna ha en flytande konversation med din bil medan du kör och att du ska kunna göra och agera på saker som kommer in via din e-post till exempel. Gemini kan ju läsa din Gmail om du ber om den. Den kan skriva till dina anteckningar och så vidare så att du kan skicka saker dit. Vi kan också köra en liten brainstorm till exempel och skicka till våra anteckningar. Till exempel så här. Let's talk. I would like to prepare a video about the new Volvo EX60. Could you help me with this? The Volvo EX60 is a fantastic choice. What aspects of the EX60 would you like to highlight in your video? So I would like to highlight the new Google Gemini feature that is in the car. I would also like to highlight the ride dynamics and the new speaker system from Bowers & Wilkins. For the Google Gemini feature, we can show how it offers seamless integration with voice commands for navigation, climate, and entertainment, all powered by Android Automotive. Regarding drive dynamics, we can discuss, does that sound good?
Yeah, sure. Send all of that to my Notes app. I've sent those details to your Notes app. Is there anything else I can help with today? Och nu kan jag gå in i min Notes-app och så får jag de anteckningarna där. Datan som sker när jag pratar med Google Gemini sker enbart med Google. Det är inte Volvo som är med i den delen överhuvudtaget. Så Volvo får inte tillgång till den datan, men Google har ju den datan. Och eftersom jag har loggat in på mitt Google-konto, inte just här men i en riktig bil, så loggar man in på sitt eget Google-konto. Och då får man ju också upp sin Gemini-historik. Gemini känner ju mig som person också, och det vet ju bilen när man sätter sig i den, så det är samma Gemini både på mobildator och i bil, så att den kan liksom känna mig. Och det är något som jag har saknat när det har kommit till massa AI-funktioner i bilar, att de inte känner mig, men här så får vi ett första steg mot det, och det ska bli spännande att se hur det ser ut i verkligheten sen när jag inte sitter med en demomjukvara. De här dörrhandtagen som EX60 har är ju kritiserade, får man väl minst sagt säga. Och nu när jag hade möjlighet att prata med Volvo om dem så var jag naturligtvis tvungen att göra det. Vi börjar med att ta en titt på den intervjun, så kan jag återkomma med lite reflektioner efter det. Vem är du och vad gör du på Volvo? Lorina Gevargis, produktchef för EX60 och EX60 Cross Country. Och vad gör en sån person? Vi definierar vad det är för mål vi har och ambitioner med båda bilarna. Vad är det vi ska stoppa in i bilarna för teknik, och balansera väldigt mycket med funktioner och för kunderna. Mm. Det är ju en hel del frågor som har dykt upp gällande Cell to Body och megacasting, sådana saker när det kommer till reparationsmöjligheter kring EX60. Att man kanske kommer skrota bilarna istället för att laga dem som man har kunnat gjort tidigare. Hur har man jobbat för att inte skrota bilarna i förtid? Men där har vi ju varit väldigt smarta med Cell to Body-konceptet. Där, batteripacket är ju integrerat i karossstrukturen, men vi har varit smarta i och med att allting som inte har med cellen att göra, det är liksom packat under andra radens baksäten. Så att det är väldigt åtkomligt att ifall det skulle hända något med de delarna så kan du gå in via andra raden och helt enkelt reparera det. Sen har du ju också 10 års batterigaranti med det här paketet, så att du kan nog känna dig rätt så trygg med att du har garantin och serviceabiliteten med EX60. Om man tänker på den här megacasting-delen där, för där har jag ju inte 10 års garanti, utan där är det ju en nybilsgaranti som gäller och sen försäkring och så vidare. Men om jag bara har ett slutet system så att säga, och så blir jag påkörd bakifrån, är bilen skrot? Absolut inte. Och där har vi också varit väldigt smarta, för att är det så att någon kör in bakifrån liksom, så är det ju inte, det kommer inte slå mot den gjutna delen först liksom, utan vi har ju deformationszonerna i bak. Men är det så att det skulle gå in hela vägen och det skulle påverka den gjutna delen, så har vi också 3 olika delar som är faktiskt servicebara. Så att i princip så kan du ju då skära bort en del av det och ersätta det med en ny. Så att båda teknikerna är väldigt smarta utifrån det perspektivet, att det går att reparera. Är det här något som även tredjepartsfirmor kommer kunna hantera så småningom, eller är det liksom Volvo som sköter de här bitarna? Man tänker på batteribyte, och det är ni som har tekniken, det är inte vem som helst som har möjlighet att gjuta ett nytt bakparti till en EX60 till exempel. Det återstår att se. Ja, okay. De här handtagen har ju också fått en hel del kritik, får man ändå säga. Varför har man gjort om dem? Ja, men först och främst så valde vi det här konceptet för att den passar väldigt bra med EX60 och dess design. Sen så, som ni vet, Volvo och säkerhet är lika med Volvo. Så att på samma sätt som vi liksom testar av mycket andra funktioner kopplat till säkerhet, så har vi givetvis testat de här också. Jag vet att jag har fått en hel del frågor kopplat till, men funkar de här i liksom minusgrader, det är snö, is? Ja, det gör det. Så vi var faktiskt i Jokkmokk för några veckor sedan, och den uppfyller först och främst alla våra krav som vi satte på dörrhandtag. Men på samma sätt som med säkerhet, där vi liksom adderar ytterligare liksom real world scenarios, så gjorde vi det med de här dörrhandtagen också.
Där vi i princip, det var minusgrader, typ minus 25. Vi hällde på vatten, lät det frysa till is, vaknade upp dagen efter, minus 28 grader och vi testade att öppna upp dörrarna och det funkar. Vad är vinsten med den här typen av dörrhandtag istället för vanliga dörrhandtag? Som på Volvo EXC40 till exempel. Ja, men igen så är det något vi har valt för att den harmoniserar med hela exteriören som vi har, som är väldigt fokuserad på att leverera riktigt bra aerodynamik. Så att det är ett koncept som vi har valt som harmoniserar med hela body-sidorna. Vinner man några kilometer i räckvidd på de här handtagen jämfört med traditionella? Vi tittar ju inte specifikt på detaljer utan ser ju med helheten. Och en mellanstor SUV som EX60 levererar 0,26 i CD-koefficient är riktigt bra för den här typen av bil. Det här är ju elektriska dörrhandtag. Elektriska och mekaniska. Okej. Utveckla. Ja, så att den är elektriska i form av att du har ju en knapp här bakom som du öppnar och så dörren poppar ut. Sen så har du elektriskt inifrån också, men alltid också mekaniskt. Så att du kommer alltid ut. Och är det så att exempelvis någonting gör att airbagarna utlöser sig så kommer dörrarna att låsas upp automatiskt. Så att du kan komma utifrån och in. Och sen har vi också 2 stycken DC-DC-converters som ser till att dörrarna alltid är försedda med el. Men det räknas med då att de kablarna ska fortfarande fungera efter en krock? Ja, så att vi har ju en vänsterdel och en högerdel. Så att är det så att den högra delen faller bort så har vi alltid el med på vänstra sidan och vice versa. Sen har vi on top of that också ett 12-volts batterisystem som backup ifall att båda skulle slå ut. Men det är väldigt, väldigt ovanligt att det skulle hända. Om sista frågan här nu då. Om dörren är fastfrusen och man behöver slita upp den, då är ju det ganska lätt med traditionella dörrhandtag. Här har vi en liten plastvinge. Kommer den hålla? Ja, den är ju inte så liten. Det är ju en hel hårdvara som sitter bakom här som man inte ser. Och det har vi också givetvis testat. Så att jag är väldigt confident med att absolut, de kommer att klara av det. Tack så mycket. Tack! Ja, vad tycker ni om det där? Personligen kan jag nog känna att de har lite svårt att motivera varför det behöver vara den här typen av dörrhandtag. Varför finns det inte vanliga dörrhandtag? Varför... Jag upplever inte att jag får svar på den frågan när jag ställer den. Och jag förstår fortfarande inte vad det är som gör det här bättre än ett vanligt dörrhandtag, förutom estetiken. Man pratade inte om kilometer för räckvidd, även om det naturligtvis var en del. Men jag kan nog tycka att de kanske behöver förbättra sitt svar där. För att jag förstår fortfarande inte varför det här ska vara bättre än det här. Så var det till slut dags för provåkning. Men innan dess berättade Volvo om tekniken bakom chassit till EX60. Det man gillade från EX90 och ES90 var tystnaden och man såg till att få med sig den till nya SPA 3-plattformen. Samtidigt hade man också mer flexibilitet då detta är en helt ren ny elbilsplattform och man lyckades montera styrväxeln framför hjulcentrum. Detta är en mer optimal plats, men historiskt sett så har ju suttit en förbränningsmotor i vägen. Genom att nu få till det så har man kunnat använda sig av mjukare bussningar som ska ge en förbättrad komfort och mindre vibrationer. Även styvheten i chassit blir bättre genom denna montering, vilket enligt Volvo ska resultera i en bil som är både bekvämare och mer stabil i aktiv körning. Det är en P10 exakt med semiaktiva dämpare då. Precis. Och när vi säger semiaktiva, vad är det då? Jo, det är ju att det är inte en full aktiv, alltså att man kan inte addera kraft. Då skulle man ju behöva ha en elmotor eller någonting som du kan addera kraft. Men den här reglerar dämpningen enbart då. Det är ju en egenutvecklat system när ECUn för det är egenutvecklad och vi gör all mjukvara in-house, alltså att vi är snabba och kan göra funktionstillväxt och allt på ett väldigt effektivt sätt. Kommer vi ut så har vi lite olika typer av väg och det kan vara bra. Det är en sak vi är väldigt stolta över med den här, att vi har bra tålighet. Det här är en riktigt grov svensk asfalt. Men man märker att
ljudskillnad. Ja visst, det hörs en skillnad, men det är inte så att det sjunger som man blir galen. Nej, för det här ska vara i princip värsta tänkbara. Ja, exakt. Det är sån där riktigt röten beläggning. Så nu kör vi fast läge och så kör man i mjukläge och då får man den rullar betydligt. Klickar över det, känner hur den blir styv direkt liksom. Ja, men precis. Nu var det lite mer vibrationer på ett annat sätt. Då, så att... Ja, precis. Sen har vi alltid filosofin när vi gör olika körlägen i bilen så att allt ska vara användbart. Vi gör inte någonting för show, liksom att man smackar på så att det blir stenhårt, utan det ska vara ett läge som du faktiskt använder sen när du kör bilen också. Att gillar du lite mer dynamiskt fastare, då kör du i det läget. Och vill du ha mjuk, då kör du i det andra läget. Men i fjädringen, den finns bara som mjuk eller fast? Eller finns det... Ja, det finns 3 lägen. Så det är standard, mjuk standard. och fast. Så det finns liksom ett vardagsläge som beter sig bra i alla situationer. Och sen har du en flavor du kan dra upp och ner. Och det är samma med styrning och sånt också. Kommer du ha 3 lägen då, som du ställer mellan standard, fast eller mjuk. Är det svårare att skapa en liksom, aktiv körstil i en elbil än i en ICE-bil? Nej, jag skulle nästan säga att det är lättare på sätt och vis. Alltså det som är en fördel med en elbil är ju att du har en väldigt centrerad vikt. Så det man pratar om yaw inertia, som egentligen är rotationströghet. Den är ju mycket mer centrerad och lägre, så att du får ju ett mer dynamiskt beteende i en elbil på det sättet. Och sen har vi jobbat här med våran moderna touch på hur en elbil ska vara. Vi har lite snabbare styrning jämfört med vad vi haft förut. Nu får vi inte filma hur vi vill och vart vi vill eftersom vi är på som sagt en testanläggning. Men vi har ju lite olika vägtyper här nu. Och just nu kör vi på en svensk landsväg, skulle man väl kunna kalla det. Det är just nu en svensk landsväg. Just partiet vi är på i denna stund är lite störningar med brunnslock i en kurva. Ja. Jag måste säga att bilen känns ändå stabil. Exakt, och det är ett av testkriterierna i just den där, eftersom du får både en vertikal och en lateral störning som du behöver hantera. Och då behöver man ha hjulkontroll så att man har kontakt med vägen, att man inte gör den här stora sidleds... Här har vi en jättelång raka också. Är det möjligt att göra 0-100 här? Ja, men det kan vi göra, absolut. Kan vi lägga i performance här också? Absolut. Fjädring ska man väl lägga där fast också? Ja, det kan man göra. Kör vi full max här. Ja, men det är alltid kul med fart i en elbil. Det är bra, är ni redo då? Och precis som i EX90 skulle jag säga, så är det ju väldigt förväntat. Den smyger mjukt iväg så här. Det är inte det här ryckiga, liksom direkta på samma vis. Men sen den bygger den upp i fart och suger, och vid 60-70 där så känns det verkligen som ett sug innan den sen når 100 på 5 sekunder, någonting sånt. Ja, jag tror 4,6 är någonting officiella siffran, så att det är sånt här. Ja. Och även fast den är fast nu, så de här guppen som vi åker nu känns fortfarande väldigt mjuka, måste jag säga. Jag måste snabbt ändra det här till mjuk för att testa skillnaden. Precis. Ja, det var ju mycket mer gung där liksom. Jajamän. Samtidigt så är det ju som du noterar där, att man vill att bilen ska andas, så att den inte gör liksom ett ryckigt beteende, utan den ska ha en naturlig gång ner i den här. Så att, Ja, men precis, den känns inte så överraskad. Det känns mer som att den förväntar sig de här ojämnheterna. Precis. Och en viktig del när man kör i de där är ju också att bilen är parallell då, att man inte får att fronten faller ner och att den står liksom upp bak, utan att man får ett parallellt rörelsemönster. Mm. Och nu kommer vi in på en riktigt dålig väg här, och nu ligger jag upp med standardläge i fjädringen här. Vi kan gå till standard här också. Det här är ju typiskt, Trafikverket har inte varit ute på ett par år. Och, vi brukar ha en rolig grej som vi säger om det. När vi kör och hittar vägar som den här typen av väg, så tror vi att Trafikverket har trackers på oss, för de brukar komma och asfaltera där. Jaha, oj då. Det kan vara så, för man vill ju gärna hitta de här avsnitten som utmanar bilen, om man säger. När man gör för en slät motorväg, det är ju ganska enkelt. Ja, precis. Ja, men det har sina problem, alltså med vibrationer som kan komma från obalans och sånt som man behöver ha kontroll på. Men det är olika typer av utmaningar.
Hur har man jobbat med ljud i de här olika underlagen? Jag vet att vi kommer till en ganska grov asfalt här snart. Nej, men det är ju en väldigt viktig del. För att man ska kunna få frihet i tuningjobbet så är det extremt viktigt att man har en bra grundstruktur när det kommer till kaross och själva plattformen som sådan. Och det har varit ett av nyckelområdena under utvecklingen av den här plattformen, och verkligen ha kontroll på strukturer. Det är ett styvt batteri så att man kan dra nytta av det ut mot hjulupphängningen också då. Så vi har 3-7-plan i fronten som man jobbar med, ett under, ett över och ett vertikalt som knyter ihop allting, vilket gör att då har man frihet att jobba med bussningar och compliance i hjulupphängning för att optimera körupplevelsen i bilen istället. Så den presterar väldigt bra även ljudmässigt, den här bilen. Och sen har man använt aktiv ljudreducering i EX60 för första gången som jag har förstått det. Ja, exakt. För Volvo, precis. Få bort de här värsta frekvenserna. Ja. Framförallt på typ grov asfalt som vi kör på nu. Ja. Och jag menar, jag har ju kört en ganska många bilar på många olika svenska vägar. Det är fortfarande, det här upplever jag inte som en tyst eller bullrig bil. Nej. Man upplever det ju fortfarande som en tyst, även fast det värsta tänkbara. Ja, men exakt. Nej, så vi är mycket stolta över det och tror att det här kommer att bli verkligt bra. Vi kommer ju köra fler vägar här på Hällered med EX60, men de får jag inte filma. Så att där kommer jag få göra någon form av voice-over-lösning, utan det är bara landsvägsbiten här. Som, ja, ni ser ju att den är ganska ojämn här, och det är mjukt upplever jag att det är. Och nu har vi kört ett helt varv här. Komfort behöver man inte vara orolig för i EX60, det kan jag vara säker på. Sen får vi se hur resten av slalombanan och så vidare fungerar. Men det får jag som sagt prata voice-over på. Får ha en lösning så vi hör dina skrik på handlingbanan i alla fall. Det borde det vara. Som jag nämnde så är skillnaden tydlig mellan mjuka och hårda lägen för dämparna. Men det jag kommer ihåg bäst, det är hur tyst det var. Vid en av banorna gick det snabbt upp i 180 km i timmen som är maxhastighet i en Volvo nu för tiden. Och vi fortsatte ha en konversation som vanligt utan störande väg- eller vindljud. Den andra banan var en manöverbana med mycket kurvor och höjdskillnader. Min förare Hans drog på rejält och lät chassit jobba. Ni vet den där känslan man får i en ostadig, lite svampig bil, gärna hög SUV som rullar i kurvorna. Det var inte en tillstymmelse till det i Volvo EX60. Den låg stadigt med alla 4 hjul på vägen och gav en känsla av kontakt. Om den känslan stämmer eller ej krävs såklart en provkörning, men där är vi tyvärr inte än. Leveranserna av den här bilen ska ju börja innan sommaren, men man har sagt att man kommer vara väldigt försiktig med hur många bilar som rullar ut innan semestern, just för att kunna fånga upp eventuella barnsjukdomar och fel som kan dyka upp. Så att majoriteten av bilarna, de kommer börja levereras i augusti. I maj så är det dags för provkörning för pressen på de här bilarna, och då kommer vi ju få möjlighet att se vad de faktiskt går för, inte bara på en hemlig testanläggning på det här viset med Volvos egna förare bakom ratten, utan då får vi ju klämma och känna själva. Men det här var ett första smakprov på nya Volvo EX60 som Volvo har sagt har blivit en otrolig succé och vida överträffat deras egna förväntningar. De vill inte släppa några siffror eller säga några siffror, men de har sagt att det här överträffar vad de själva hade tänkt sig, vilket ju är positivt om man tänker på svenskt håll. Vad tycker ni själva om Volvo EX60? Är det några frågor som ni fortfarande undrar över? Som sagt, när det är provkörning i maj, då är det nästa gång som vi kommer ha möjlighet att prata med Volvo. Får ni ställa era frågor där så att jag kan få med dem då. Får ni ha det så fint, så hörs och ses vi i en annan video. Hej på er!